Ja, då har vi kommit till en ny plats på min resa runt i världen. Och nu är det Åland och Mariehamn som jag besöker och tittar lite runt på. Här bakom mig ligger en kyrka. Det ser ni kanske. Och det heter Sankt Görans kyrka. Många kyrkor har svensk namn och andra platser. Det är för att det är svenskspråkigt dag det här. Mariehamn tar sig restaurang Åland allvar på polisen och det har till mig instiftat en egen dag. Thank you.
Jag tänkte visa er nu deras riksdag och lagting och vad de kallar det, men de ser, det är lördag och då har de stängt. Men ni får i fall se hur huset ser ut på utsidan. Sen är båt, du heter Mariehamn. Ja, Mariehamn finns många båtar. Och det är självklart eftersom att det ligger i vattnet. Där kan man ta en liten båttur om man har tur. Jag är nu på Lilleholmen, som är en liten park kan man säga. Det är en ö med park, med massor av fåglar.
förutom att Åland är massa hav, så har vi också badstrandar. Här är en vacker sandstrand. Men fast det är jul månad, lite blåsigt, så badar ingen. Ingen badar. Vad som är en badstrand om ingen badar? Där går från en gruppen hem och hamnar i kökkvarteret som det heter. Här är mycket gamla båtsaker. Man har många bråttom, speciellt killar och tjejer. Jag har ingen aning om de gör, men jag tror de springer ett lopp. Thank you.
Sverige, vi har bara glassbilar, men på Åland, där har de som är godisbussar. Någon 100 meter till grupp. Mariehamn är sportgala. Vi får se folk springa. Nu har det ingen arena, så ser deras arena ut. Visst är den stor. Och saknar man Sverige så finns ett generalkonsulat, heter det också. Och saknar man Sverige finns ett generalkonsulthus. Generalkonsulthus.
Och då har min nådesis börjat ta mig till slut. Och vi påminner en gammalt skepp som mera är museum. Hoppas ni har haft trevligt på videoklippet och gilla gärna och prenumerera. Vi hörs snart igen hoppas jag. Det här är Alexander Williamson.